Den är mäktig, fantastisk. Framförallt andra akten tyckte jag var mycket, mycket spännande. Den satte sig i kroppen. Alltså jag tycker det var häftigt att det var tre olika koreografigrupper och de berörde på olika sätt. It was quite cool that they were all completely different and but it fitted together quite good, so really, really good. Ja, det var helt underbart. Lekfull, humor, glädje och fantastisk dans. Jag kände verkligen att vi fick med oss Celebration of Dance idag. Lagom varierande, lagom utmanande, både kreativt och intellektuellt. Interaktivt, underbart, väldigt glädjefyllt. Det här var verkligen omtumlande och avslutningen den satte mig tillbaka i 1971 när jag gick på disco. Bra blandning, alla möjliga typer av dans och ett riktigt grand finale om man så säger. Det var bra, det var kul att man fick testa också på att dansa lite disco. Jag gillade det. Allvarligt talat nu, den här föreställningen den kan ni åka med vart som helst i världen. Mycket allvarligt talat alltså. Tack så mycket.